Hej, kan jag hjälpa dig med något? Ja, jag undrar om ni har någonting mot... Du vill ha något mot håravfall? Precis. Ja, då har vi många olika preparat att välja på. Här har vi till exempel Revitrofanol. Funkar det här då? Ja, du sprayar på dina kala partier morgon och kväll. Nu har ditt håravfall kommit ganska långt. Ja, så det är jo, inte tack. Säkert att effekten blir så stor. Ja. Men man kan alltid försöka. Ja, tack. Det är bra, tack. Ursäkta, ja. Jag undrar om det finns något sånt här receptfri variant på Viagra. Ursäkta, nu hörde jag inte vad du sa. Viagra för helvete, finns det någon receptfri variant på Viagra? Ja, här borta. Jag behöver använda megafon för att ni ska höra vad jag säger. Här har vi till exempel indisupotemin. Ja. Du tar ett piller en timme före samlag. Okej, okay. Funkar det här på alla och sådär? Ja, det är ett väldigt effektivt preparat. Det kan, det finns en bieffekt. Det kan orsaka håravfall. Du kanske vill fundera på saken.